Då så, nu har ni fått en hel del HTML och Dreamweaver att jobba med. Och även börjat pilla lite grann i JavaScript. Nu ska ni få er sista uppgift. Den är ju att ni ska ta era Photoshop layout. Och sen ska ni göra om den och anpassa den så att den fungerar på mobiler också. Så den ska vara responsiv. Vi har ju de här. Som vi har utgått ifrån, den som jag har arbetat utifrån. Ni ska ha eran vanliga webblayout. Och sen så ska ni göra om den så att den fungerar på mobil också. Och då ska det även vara navigering så att man kan klicka sig fram och tillbaka. Precis som jag har visat i de senaste filmerna. Lycka till!